Oh. Hei! Mieskavoja on altså, men en mokvakalukka nåt. Åh, bare som svaima. Mille, så dyna, de har inte synda. Nej, lägg och späng där. Det är som att det buktar något stor världen. Det är inte. Peppergakko! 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 Hon kan mata ollis. Ja, peppargakko kan vara talis, jag ger på honom falla. Jag kan nölka jävla kynna det. Tvista! Det är vår favoritta. Kocko. Jag kan hålla kocko sedan. Tele! Ja, det är bakom. Ja, när man då ringer vi köks till lite. Kallta puffa, han skor. Nej, jag bor dörren lyckas. Ja.
Nej, gud! Ta det bara namn! Jag är... Vi måste göra det tungt och kan hicka vad jag kan... Nej! Nej, gud! Ja, så... Ja, vad är det gitt då? Nej, men vad? Jag vill inte. Så är de vunna. Det är starret. Det är starret, gutt. Oh.